under lång tid så har den här videobloggen undvikit att påpeka miljöproblemen kopplat till det här bygget. Enligt Stockholms stads fastighetskontor, enligt stadsbyggnadskontoret, enligt Veidekke, enligt Stockholms stads miljöförvaltning, enligt Boverket, enligt Länsstyrelsen, enligt Högre förvaltningsdomstolen med flera så finns det inga som helst miljöproblem kopplat till det här. Lastbilen på bilden har nu stått med tomgång i cirka en halvtimme. Och vare sig Stockholms stad eller Veidekke har under nu snart 1,5 år inte lyckats vare sig informera sina leverantörer om ett eventuellt hänsynstagande för en boende. Den här lastbilen har alltså stått ungefär sedan 06.25. Mig vetligen så har inte lastbilen någon som helst dispens från det här 3 minuters tomgångsförbudet, men i snitt så kan man säga att det är mellan 2 och 5 stycken lastbilar eller personbilar, och på gatan så står det just nu 2 stycken lastbilar med tomgång. Men som sagt, det här är ju inget miljöproblem, utan allting är ju som normalt och allting är som det ska. Så går det till när Veidekke och Stockholms stad tycker att bygga på skolgårdar är det bästa som finns.